står ju perfekt. Åh, världsstjärna. Jag kommer in och visar dem på testen. Ja, Nadja är här också. Vad vill Rosse? Vad vill Rosse? Du börjar rida för sent! Ja! Framför Rosse, framför Rosse! Gå och hjälp honom då. Bra Urban! Ibland så är det bra att bara ta ett djur. Ja, ta det och så lämna det där nere. Där kommer, kom igen. Kom igen då. Hjälp honom. Sätt dem tillsammans och börja ta upp dem nu. Ta dem där två. Ta upp dem där. Varför stannar du för Lasse? Var inte så där tjejig. Jag är här för att liksom få fiender. Jag jobbar bättre när jag är motvind. Se till att du kommer upp. Du rider för sakta. Urban, du lämnar över för mycket. Se till att vara vid nosen. Du ligger bak arslet på kallen. Ta upp allihopa. Går det grabbar? Kom igen, var lite tjejer, lite rationella nu. Kom igen. Bra! Bra Urban! Såja! Bakom, bakom, kom igen! Fram, fram! Vakta den där. Låt den vara. Låt den stå där uppe nu Urban. Gå inte för nära. Då har du problem. Backa. Gå undan. Så ja. Lämna kalven space. Ja. Fram! Ja, så. Det var ditt fel Lars. Gå in mot väggen, gå in mot väggen. Bra. Bra. Ta nu då. Nej. Men ni har ju en som står och väntar på er. När du behöver vara snabb, då är du inte det. När du liksom inte behöver, då är du. Gå bakom, gå bakom, gå bakom. Var beredd. Nu! Det är för långt. Åja.